Försiktigt, ta det lugnt. Ta det lugnt. Försiktigt, ta det lugnt. Ta det lugnt, Edvin. Det är inte jag som ska ta det lugnt, det är du. Jag dela. God morgon allihop. Vad tycks? Fånigt, korkat och helt idiotiskt. Ja, men vackert. Jag älskar svenska veckan. Imorgon ska jag ha en sån här klänning som du har, Nilla. Ja, du kommer Sture säkert du gilla. Nu saknar vi bara några nazister här. Sen kan vi sätta upp Sound of Music också. The hills are alive when the sound of music. Ja, inte så dumt. Det är i alla fall lite bättre än indianveckan när de kom utklädd till Pocahontas. Edvin då? Han kom som Gandhi. Det är bra det. Indier och indianer, det är inte så lätt. Men denna gången blir det bättre. Jaha, jag har ordnat en överraskning från schweiziska konsulatet. Det menar du inte. Ska du emigrera? Nej, titta. Vad är det för ett scoutbo? Ta ner skiten med samma. Scoutbo, den är värdefull. Fruktansvärt värdefull. Värdefull? Ja, kostar 5 kronor. 50 000. 50 000? Och den har du lånat? Vad fan, tänk om den blir stulen? Stulen? Jag är ju här. Det är jag orolig för. Ja, så har vi det nya larmet som jag har installerat. Mm. Ja, jag blir nervös för att ha så dyra grejer i affär. Ja, för annars har vi inte direkt någonting av värde här, eller vadå? Nej, inte bland personalen i alla fall. Jo. Allihopa är vi duktiga och kompetenta. Eller korpulenta. Eller vad heter det? Apropå kompetens. Kompetensa heter det. Klockan är 11. Ja. Och vi har inte en enda kund i affären. Har du grunnat på vad det kan bero på? Nej. Det kanske beror på att du har glömt att låsa upp dörren. Kan vara det. Ja, eller också tar de bara en pissepaus. Det är svårt att säga. Vad läser du? 40% av de som gör ansiktslyftningar är gobba. Varför tittar du mig rätt i ansiktet när du sa det? Det är lite svårt att glo dig i baken om inte det är den du vänder upp. Du skulle kanske ta och försöka lutta på den där stora, tjocka, feta röva och få något gjort någon gång. Och jag vet något som du skulle behöva hjälp med att få upp lite oftare. Från B&V. Jag skrev till dem för 6 månader sedan och du anar inte hur länge jag väntar på svar. 6 månader? Titta! Jag har möjlighet att få bli chef för en stormarknad i Göteborg. Fy fan, jag ska ha en paradlägenhet i Hammarkullen. Jag ska åka paddan till jobbet. Jag ska gå på Liseberg varenda dag. Vad ska det vara bra för? Du har en hel nöjespark ute i affären. De vill intervjua mig på fredag. Ja, men det gäller bara att vara pigg och utvilad på hoket så är jobbet så gott som vet alla reda. Vilken underbar dag. Jag tror jag pinkar i byxorna. Nu måste jag ut och berätta för de andra. Amen du, det var la gött. Hej på dig du, kolla. Knada in, fast dra ett håll. Sture, nu kommer vi snart och ska överraska dig med torta. Fisgrisen har tagit ledigt. Som chef kan du just göra vad man vill. Jag har Herregud, ligger han ner och jobbar?
någon stol har han ju. Hallå, det är Edvin. Sälja? Ja, jag kan inte köpa något, för det är inte jag som köper det. Det är Sture Fisgris som är chef. Men han ska snart sluta och då vet jag inte vem det blir. Men vem är det som ska bli chef då, tror jag? Ja, det måste ju vara någon som har jobbat här längst och är äldst. Och... Det blir ju jag. Det är klart det blir jag. Herregud, då får jag ju ha med brännvin i fred. Jag kan ju för fan ha hembränningsapparaten här inne. Det är jag som ska ta över. Jag köper hela lagret. Grattis, grattis! Mitt lilla blommor, mitt sockerbär. Vi kan ställa där vart du var. Edvin, vad sitter du där för, va? Ja, du ska ju Sture sluta, så jag måste ju ta över. Vi måste ju ha en ledartjur, eller hur, Nillan? Och nu behöver vi något starkare än champagne i alla fall. Ja, typ en kula i pannan. Nu ser hans ben marschera häråt. Och vilka ben förresten? Rest upp, Edvin! Grattis! Du är min vän, min lilla plommon, mitt sockerbär. Det målar fint. Ja, ja, vi skulle ju egentligen inte ta ut segern i förskott, men ja, jobbet är ju så gott som ett redan. Titta, vi har fixat tårta också. Nej, men vad gött. Vi kommer att sakna dig i affären, men du måste se dig om i vären. Hygglo kille du är en. Ät inte de giftiga bären. Bra, jag har skrivit den själv. Jag hade jag aldrig gissat. Där står flaskan. Häll på nu. Ja, det är alldeles för mycket det här. Ja. Till en man som har slitit i många år och äntligen fått chansen. Ja. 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 Till en man vars begåvning världen snart ska lära känna. Ja. Ja. Till Dolkens chef, Edvin Eriksson. Skål. Det är fint, så. Ska du och Sture flytta till Göteborg samtidigt? Det hade varit trevligt. Vadå, ska inte du följa med eller? Han har inte frågat. Men han har mycket skallen just nu. Mest bränd kork, det ska ju erkännas, men... Men du, Evi, han frågar nog snart, va? Ja du, Nilla, vi har varit ihop i 7 år nu. Om man fortfarande inte bor ihop efter så lång tid så beror det på att han vill inte ha mer än så. Det kanske inte jag heller vill. Vem sjutton vill stryka hans tvätt? Det är i alla fall bra att du inte tvättar åt honom. Det gör jag. Men jag stryker inte. Att gökpiss kan lukta så jävla gott. Vad har du där? Det är bara gammalt blomvatten, ja. Alltså, då får du ta och hälla ut det. Det är inte så gammalt. Men Edvin, du tänker väl inte dricka det? Nej, du får det. Edvin, vi jobbar bra ihop, du och jag. Det är nästan synd att det är slut med det nu. Hej, hem och ladda batterierna. För i övermorgon ska de få träffa Stålstur. Glöm inte att sätta på larmet. Spritmissbrukare. Som larmet går ikväll. Nu får du jävla med fixa det. Ja,
Hör vilket larm! Det är faren att vara stolt över sin affär. Stäng av larmet! Ja, just det. Hör på den här tonen som riktigt skär genom benmärgen. Det är så en kan väcka döda. Ja, väcka döda? Ja, sådana som inte lever. Om inte du stänger av larmet snart så kommer vi se om det stämmer på dig. Ja, men. Stäng av larmet! Ja, så du menar nu? Ja! Jag älskar det här ljudet. Jo, du förstår, Sture. Ett bra larm, det är som ett fruntimmer. Kommer den in objuden så skriker de. Larmet gick igång klockan 10, klockan 11 och klockan 12. Och nu är hon 1. Ja. Ja. Det är alltså fjärde gången som larmet går igång. Vad är det för fel på skiten som du har installerat? Fel, det låter perfekt. Det är ju som en gaffel mot en griffeltavla. Ja, men varför går det igång? Det ska jag tala om för det, Sture. Det är för att varna oss för tjuva. Bara inte polisen ser mina fingeravtryck mot hans hals. Men Edvin, varför går det igång när det inte är någon här? Det kanske känner sig ensam. Eller också är det kortslutning. Ja, laga larmet. Ja, jag menar nu. Ja. Är du redan färdig? Imorgon. Du måste laga larmet nu. Ja, om du vill. Ja, och så kan vi ju låta larmet vara ostängt i natt. Med den här 50 000 kronors klocka på väggen. Var? Där, din idiot. Det var ju för fan du som släpade hit den. Den? Nej, det är bara... Ja, fy fan. Fy fan om den blir stålen. Ja. Nu får vi göra så här att någon av oss får stanna här och vakta i natt. Och eftersom jag ska på viktig intervju... Så god natt med dig, Sture. God natt. Nej. Den skulle sprungit i kappen och kört upp den där jävla göklocka i röva på. Nej, det är taskigt mot göken, förstås. Ja. Och äntligen det ska klart, Evi. Skiten satt inmärglad. Maten satt fast, så nästan behövt ha en blästeranläggning för att få väcket. Hade du ett bättre igår kväll, menar du? Igår kväll, nej. Jag tar dem för det att det är sista gången jag sover över i affären. Jag råkar sätta igång det där jävla rollbandet 4 gånger i sömnen. Jag är blåslan överallt. Jag får hem och lägga mig, jag är precis dusttrött. Och det gäller att vara på hugget imorgon i den där viktiga intervjun, ser du. Om du flyttar till Göteborg så kanske jag flyttar till Nusnäs. Där är syssling där och hoteljer, dalahästa. Evi, jag har funderat mycket på det här nya jobbet och flytten till Göteborg. Ja. Vad vet du om rävar? Tänk dig en räv som smyger fram över Bertilssons åker. Då får han syn på ett stort, fett får. Och han tänker, det där fåret skulle jag vilja ha mer än något annat i världen. Vill han ha ätat? Nej, han vill dansa hambo med det. Det är klart han vill ätat, han är ju vrölhungrig. Men så får han plötsligt se en liten tjocker hare. Och så han tänker, jag springer efter den istället för fåret, kan han ju alltid fångas igen. Var då? Vadå? Var då? Ja, var ska han fånga fåret? Vad fan vet jag på Bertilssons glasveranda? Fattar du inte att räven ger ju upp jakten på fåret?
För att springa efter den lilla tjocka haren istället, för det är ju lättare. Nej, det är det ju inte. Den lilla tjocka haren kan bara hoppa ner i sitt hål hur enkelt som helst, men fåret står ju kvar där som ett fån och... Bertilsson har länge glasveranda. Evi, fattar du inte varför jag berättar detta för dig? Gör du. När jag var ung så var ju jag den där räven. Sen kom lanthandeln och sen kom dolkens. Men jag valde att springa efter den lilla tjocka haren. Men imorgon har jag en intervju med fåret. Och då ska jag bita huvudet åt. Ja. Evi, vill du följa med och se duvorna skita på Götaplats? Men Sture, du vet inte vad detta betyder för mig. Nej, du har ingen aning om hur skeligt det är att tälja Dala hästa. Och Sture, vad ser vi? Nej, nej, inte nu igen. Ja, jag kommer. Helvetes larmet har gått igång igen. Alltså, jag vägrar sova över på ett rullband en gång till. Ska den här intervjun gå åt helvete på grund av ett larm som bara kungen av dumhet kan älska, så jag tar livet av mig. Jag skojar inte, Evi. Jag tar livet av mig. Fast du, jag kommer att bli så lycklig. Att den ska behöva mata fåglar på nätter. Ja, nu är du fuller och imorgon är det min tur. Sture, det är polis Bergholm. Vi har en dolk på inbrottet. Polis, ja, det är Sture Bergholm på dolkens livs. Vi har inbrott. Kom nu! Skulle jag kunna se det? Du får väl använda din fantasi lite grann ibland. Han kan tyvärr bara fantisera om en sak och där är inte Sture med. Lägg av och bråka nu, han kommer. Okej. Vågen. Tyst ner! Vad rör mig inte! Jag vill inte prata med en människa! Sture, nu när inte du ska vara min chef längre så tänkte jag bara säga en sak. Jag har aldrig gillat din slips. Åh, heja!
Hon vill ha en yngre, virilare man. Jag vill inte... Varför sa de inte det med samma? Det gjorde de så fort de väckte mig. Fan, jag måste ha somnat när jag berättade om hur snabb och duktig och full energi jag är. Sture. Ja, ja. Vad ska vi i Göteborg och göra? Va? Vem vill se duvra skita på Götaplatsen? Jag har ju det. Ja, det kommer nya chanser. Ja, Sture. Ja, Sture. Jag tänkte, nu jag hörde där ut att du inte ska till Göteborg. Snygg slips. Vad är det nu, Edvin? Jo, eftersom inte du ska till Göteborg så är ju du chef, tänkte jag. Ja. Ja, så då får du ta hand om detta. Vadå? Ja, det var så att jag var ju lite chef innan. Så jag beställde lite vingäst. Ja, det var väl inte så farligt. Nej, lite bara. Jaja, bara du inte gör om det. Lite bara. Vänta nu. Hur lite då? 40. Jaja. Palla. Jag vet inte, jag vet inte. Jag vet inte. Hur många gånger har jag hört dig säga det? Jag vet inte. Vet du det? Glöm det. De sa att larmet reagerar på rörelser. Det måste vara någon rör... En katt. Har du någon katt? Evi har. Då är det ju Evis förbannade lille tjocka kattfan som asar sig runt på nätterna och skäl mat. Jag ska jädra mig hit Bertelsson för att skjuta. Nej, så är det. Evi har ju för helvete sin katt hemma. På samma ställe som du har glömt din hjärna. Ligger den där? Det var så sant. Ja, men de sa att det är så känsligt larmet så det startar bara för en liten fluga. En fluga? Ja, en jävligt stor fluga. Hur stor fluga då? Gör du? Som en katt. Det hade varit roligt att se en sån fluga sitta på ditt huvud och äta skit. Ja. Jag antar att du fortfarande inte kan förklara varför larmet går igång en gång i timmen. Det är djävulen som löser ut larmet. En gök! En liten jävla gök har kostat mig mitt drömjobb! Om inte göken pesar ner sig av skräck, så vet jag vad detta är. Hur mycket kostar den här helvetesmaskinen egentligen? 5 kronor på Bertelssons garageförsäljning. Och nu